Det som är intressant med glas är att dels att det är en fantastisk process, otroligt spännande och magisk. Det är varmt, det är en miljö, en industriell miljö som faktiskt är väldigt, väldigt spännande. Om man tycker om industriella miljöer så är glasmiljön nästan outstanding. Informal är en lek med ett klassiskt vinglas. Och vi hade ju en idé om att vi ville göra ett vinglas. Själva namnet skvallrar ju om det också, informal. Ett vinglas som var lite mer informellt och inbjöd till användning med andra drycker än vin också.